Vi ska börja med just det här med elitidrottare. Vad är det som gör att de hamnar i de här situationerna? Det är allvarliga siffror. Det ni ser här nu är ett världsmästerskap. Det är Martin Lidberg som tar VM. Och sen har ni också Claes Björling som också tar en medalj där, ett SM, en SM-medalj. Ironman. Så det är två verkliga elitidrottare som jag har här i soffan. Välkommen hit. Tackar. Tack. Men vilka allvarliga siffror. Det här är ju ganska nya siffror att det är så pass vanligt. Nu har det kommit en bok på andra sidan väggen. Den här berömda gå in i väggen, väggen. Om man börjar med dig, Claes, så var ju du som så många elitidrottare. Alltså när man läser om vad du gjorde så tror man inte det är sant. Kan du berätta vad ett sånt här lopp, Ironman, vad går det ut på? Ja, Ironman är ju då en gren inom triathlon. Mm. Och den långa distansen som man simmar 3800 meter. Sen hoppar man på cykeln och cyklar 18 mil. Och sen avslutar man med ett fullt maraton på 4,2 mil. Och sen höll du på, när du höll på som bäst, så gick du upp nästa dag och körde ett ordentligt hårt pass också. Ja, det var ju min vardag. Så man hade över flera år flyttat gränserna. Så det som var normalt blev liksom man, det är så man flyttar gränserna. Så det som var onormalt tidigare vart min vardag. Och reflekterade inte så mycket hur mycket jag pressade gränserna. Hur mådde du om du skulle försöka komma ihåg hur det var innan det small till ordentligt? Ja, just då tyckte jag själv att jag mådde väldigt bra. Mm. Men det är väldigt, väldigt ofta så. Det var ju en väldigt hög prestationsångest i det hela. Totalt sett så mådde jag bra. Men var just vad var det för ångest? Prestationsångest låter ju rätt negativt. Ja, till viss del. Samtidigt så är det väl lite det som också kanske driver en elitidrottare. Men det är ju en fin gräns mellan att det slår över till ångest och att det bara är ett positivt driv. Men jag hade det här att jag skulle bli bättre. Bättre resultat, bättre tider på varje tävling. Mm. Och blev det inte så då... Ja, så var det väldigt, gav jag inga positiva känslor till mig själv och tog inte hänsyn till vilka konkurrenter eller sådana saker som var där, utan bara... Du bara gick in i dig själv och anklagade dig själv för att du gjorde dåligt ifrån det. Och lite grann då perioden efter så... Ibland berodde det här på att jag hade tränat för mycket, men det reflekterade jag aldrig över, utan då tänkte jag att jag var i för dålig form och så tränade jag ännu hårdare och hamnade just i det här. Du, det tog stopp. Ja. Kommer du ihåg när det hände? Ja, det var hösten 2006. Jag hade 6 veckor tidigare kört en Ironman-tävling i England och kom i tvåa, vilket naturligtvis är ett världsresultat. Men, och varit sjuk direkt efter mållinjen i stort sett med halsinfektion och så. Så det avlöste varann. Försökte komma igång och träna och så vart sjuk igen. Och sen ungefär 6 veckor senare, nästan över en dag, det nästan jag kan ta på timmen, så kände jag hur från att vara bara ha en otroliga stressiga känslan i kroppen, så bara var det precis som att systemet skar ihop och det vart hjärtklappning och panikångest. Och... En väldigt plötslig reaktion, låter det som. Ja, det var det. Vad tänkte du då? Ja, vad tänkte jag? Jag vart otroligt rädd. Och det var väl liksom den spontana känslan. Liksom att, ordagrant så tänkte jag att nu dör jag. Mm. För det var sådana starka symptomer både i kroppen men också i hjärnan då. Och så, tog du kontakt och hamnade på sjukhus? Ja, jag hamnade på sjukhus och fick all undersökning gjord och under några dagar där. Men det var som i så många andra fall. De hittade ingenting som var liksom direkt liksom fel. Så, utan de tog alla möjliga prover, ser man där på EKG. Där. Det var inget sånt där konkret fel de hittade. Nej. Men fick du prata med någon om vad det egentligen handlade om? Ja, eller jag och nej egentligen. Jag kan väl säga själv, de gjorde nog vad de kunde. Men i det läget var jag inte så mottaglig för den formen av hjälp tidigare. Utan tyckte att jag kunde det här bra bäst själv. Så då, även i det fallet, så den hjälpen jag fick. Ja, men det handlar mycket om att till viss del samtalsterapi. Men också, åk hem och ta det lite lugnt ett tag och vila upp dig. Liksom, du har kört hårt. Det var väl det sista du var bra på? Ja, precis. Att det, var ju helt, det var ju rätt. Det var ju... Men kunde du ta det rådet då? Eller var du tvungen? Nej, jag kunde inte det. Givetvis, det var inte så att jag fortsatte att träna på någon hög nivå. För att jag kunde inte. Kroppen slog bakslag hela tiden. Så fort jag nästan gick ur sängen så fick jag hjärtklappning och så. Men jag var hemma
i kanske en månad och försökte få hjälp på hemmaplan. Och då, den hjälpen jag sökte, det var ju så här att försöka hitta den här bakterien eller viruset. Mm. För jag tänkte så att ja, men det är någon form av virus som ligger bakom det här. Men jag fick aldrig tag i det. Däremot fick jag kontakt. På den tiden tränade jag väldigt mycket i USA. Så fick jag kontakt med en läkare där borta som hade just jobbat många år med den här problematiken. Så lyckades samla mina krafter och flyga över dit. Och då fick jag mer förklarat för mig det som jag behövde höra. Eller liksom, ja, vad som hade hänt. Ganska tufft besked att det här skulle ta flera absolut. År. Absolut. Det var ett grymt besked. Men å andra sidan så var det ingen annan som hade... Han vann i alla fall min respekt. Vad sa han, den läkaren? Ja, han förklarade hur kroppen fungerar med binjurar och det liksom stresssystemet i kroppen. Och att jag liksom förenklat sett dem, men ändå liksom hade drivit mig själv för hårt. Motorn hade skurit. Ja, det inre systemet. Mm. Liksom att, och att det skulle ta lång tid. Hur lång tid sa han att det skulle... Ja, han sa att det skulle ta... Och det var också en nyckel egentligen. För att i det här skedet så sökte jag väldigt mycket egna lösningar. Mm. Och det var ju också stressande i sig att både ren fakta på internet men också på övriga medier försöka hitta en lösning. Och han sa att du måste göra som jag säger åt dig att göra och sluta leta egna lösningar. Och det var ju liksom en grundgrej för att få ner min stressnivå på det planet. Men det var liksom just att han förklarade och sen sa just det här att förklara grundläggande hur kroppen fungerar. Och det är ju en komplex mekanism men ändå förenklat ganska enkelt. Så... Och sen sa han just det att det kommer att ta 2 till 3 år för dig. Vi ska komma tillbaka till hur du kom tillbaka. Vad tänker du, Martin Lidare, som sitter och lyssnar? För du har ju faktiskt egen erfarenhet av precis samma sak. Ja, men precis som Claes berättar, man är så otroligt nära gränsen hela tiden så man blir väldigt, väldigt skör. Och man behöver ju vara där också om du ska bli bäst i världen eller om du då har de här målsättningarna som vi har haft då. Och man har inte utrymme för att det händer någonting i ens liv. Det kan vara en separation eller någonting. Då pang så kliver över gränsen. Och så var det ju för dig. Så var det för mig själv. Att jag liksom måste vara i balans det här systemet, låter så. Ja, efter OS i Sydney år 2000 så bestämde jag för att göra en ny satsning till OS 2004 då, och satte igång stenhårt. Men gick igen med separation samtidigt. Jag hade 2 små barn jag skulle ta hand om. Mm. Jag höll på med en idrott där det inte alltid är lätt att försörja sig också. Där jag skulle klara mig och kunna försörja min familj. Och samtidigt så hade man krav på sig själv och skulle bli bäst i världen. Så precis som Claes också berättade, jag klev över den här gränsen. Jag var på väg på en turnering i Ungern, sitter i planet. Och sen så känner jag hur allting kommer upp, börjar snurra huvudet. Och så svimmar jag och kollapsar i planet. Så när jag vaknar upp så ligger jag i ambulansen med elektroder. Vi hade inte hunnit lyfta ännu då. Kör mig till Karolinska sjukhuset och de gör alla möjliga olika tester och de hittar inget fel då. Men läkaren sa att du är helt slutkörd, sa läkaren då. Och du hade både liksom mentalt och fysiskt. Fick du inga signaler innan utan ni verkar köra så säger bara stopp? Jo, men jag fick signaler innan men det tänkte jag inte på då utan Nej. Jag bara gasade. Jag sov knappt på nätterna 2-3 timmar. Jag hade hjärtklappning, jag hade yrsel och så vidare. Men man skulle bli bäst. Så det fanns varningssignaler? Det fanns, men jag tänkte inte på dem utan jag blundade för dem utan gasade vidare. Men efter det här så fick jag ju en tankeställare och förändrade en rad olika saker i mitt liv och kom ner i varv och började jobba mycket mer mentalt. Jag bestämde mig för att vara hemma mer och träna så jag hade nära till min familj och mina barn och så vidare. Så det tog ungefär 1 år innan jag kom tillbaka då. Mm. Innan den här, jag fick ofta hålla i mig när jag var ute och handla och yrseln kom upp och ramla ihop och sådär. Så men pressen är enorm både från omgivningen och på sig själv när man är här. Men då har ju du var ju god vän med en person som gick så långt så att han blev deprimerad och tog sitt liv. Mm. Berätta. Ja, det var ju min gamla idrottskollega Mikael Ljungberg då, som vi hängde ihop i många år i landslaget. Då. Och när Mikael slutade med idrottskarriären, då, jag har ju pratat mycket med hans Jonas då, och med Mikael då när han var aktiv, då, så efter idrottskarriären så kände han en väldigt tomhet. Mm. Många upplever en identitetskris och jag kan bara det här, vad ska jag göra nu och så vidare. Så det blev en väldigt, väldigt tomhet för Mikael. Och sen hände det några privata saker i hans liv då, som gjorde att han föll ner i en djup depression då. Och blev väldigt, väldigt sjuk då, vilket mynnade ut i att han till slut tog sitt liv. Då. Mm. För känner ni båda igen det här? Man börjar ju som liten ofta när man ska komma på den där elitivån. Och hela livet handlar ju om idrott och de som hör till idrottsvärlden. Så att kliva av innebär ju att det måste ju bli en tomhet, tänker jag.
Ja, det blir en enorm tomhet. Det är klart att hela ditt liv kanske är uppbyggt på det. Alla identifierar dig som den här idrottspersonligheten och så vidare. Så att där har väldigt många idrottare tufft efter karriären innan de då hittar fokus på något nytt. Och sen när man ju då, om man också ska ta fram det positiva, så har de ju kvar de här egenskaperna in i ett yrkesliv. Men några kommer inte vidare, utan de blir den här föredättingen hela livet. De flesta kommer vidare och blir duktiga i sitt yrkesliv och så vidare. Men alltså, vissa blir den här föredättingen som man har sett, och vissa fastnar i kanske missbruk och depression och så vidare. För vi har pratat med några experter, och en av dem sa bland annat att det är speciellt med elitidrottare när det gäller att gå in i väggen eller utmattningssyndrom. Därför att man varenda fiber nästan är inställd på att vinna och driva sig själv. Det är därför man blev så bra. Ja, men det ligger ju, all sanning ligger ju i det. För att, som Martin sa här också, att man blir aldrig bäst i världen om man inte nonchalerar kroppens signaler. Men, och det är det som blir då, som man sa också, att det är klart jag också fick massa signaler innan. Men skulle jag ha lyssnat på dem tidigare, då hade jag aldrig blivit bland de bästa i världen heller. Så det är just den här fina gränsen. Och det är det jag vill, varför jag dels vill sitta här idag. Och även det jag jobbar med coaching och föreläsningar, just det, att förmedla min kunskap. Nu blir det så att jag förväntar mig inte att alla ska ha respekt liksom, och ta åt sig av det jag säger. För jag vet inte om jag hade gjort det, men att jag åtminstone kan förmedla de här nycklarna. Så att... Vad är det för nycklar, om du skulle säga lite enkelt? Du fick börja äta på ett annat sätt, vet jag. Ja, jag hade kunnat gjort, under min elitidrottskarriär så hade jag kunnat lagt mer fokus på kosten. För vad är det som du borde ha ätit som du inte åt? Ja, jag tror väldigt mycket på... Jag var rätt duktig på det här med fett och proteiner och kolhydrater. Men det man lätt glömmer bort, det är ju det här med vitaminer och mineraler och fetter och allt sånt som är liksom någonstans... Det andra är mer energi, men nu går man ju ner... Liksom, de här sakerna är jätteviktiga för immunförsvaret och kopplingen mot hjärnan och allting. Så att... Och det var också en del i ditt tillfrisknande att du ändrade kost. Ja, det är för att just få de rätta byggstenarna. Sen är det många små saker som gör en helhet, men det är absolut en del. Mindfulness och meditation och såna här saker för att få ner stressen. Ja, just det första året framförallt var ju väldigt stort fokus på de bitarna. Att återfå någon form av grund i vardagen. Sen är det så att många idrottare, framförallt under karriären, de har bara idrotten. De har ingenting annat. Så gör du en dålig träning eller du gör en dålig tävling, då är du helt knäckt. Många gånger och blir väldigt nedstämd och så vidare. Så att, men bygger upp någonting vid sidan där du kanske jobbar lite grann eller kanske går någon utbildning, någonting. Så får du lite distans till din idrott också. Du träffar andra människor, du får prata om andra saker. Så att, går det lite sämre så blir inte fallet lika långt. Och vi pratade om det här innan också, att vi tror att det är en viktig del, men när man väl är det så är man så otroligt fokuserad. Och måste väl vara det. Ja, det är det som blir lite kontraproduktivt. Ja. Är du inte fokuserad utan börjar tänka på lite grann det där andra, så blir man, presterar man inte lika bra. Nej, men det är som du säger, visst är det så. Men samtidigt så ser man också att de som väl hittar fokus på något annat, som inte tar för mycket tid och så vidare, då ofta blir de bättre i sin idrott också när de får lite distans. Och man har sett att när man vill någonting för mycket så blockerar det ibland hjärnan. Så att, och det behövde psykolog. Du gick till psykolog och fick också prata om de här sakerna, för man kanske är inne i sitt huvud hela tiden med. Och det var också en jätteviktig nyckel för mig för att komma tillbaka. Det var dels för min läkare i USA. Han sa då liksom att nu ska jag hjälpa dig med den medicinska biten. Men han sa det att när du kommer tillbaka till Sverige så måste du ta hjälp med en idrottspsykolog eller någon mentor på det. För annars, så fort du blir bättre i din hälsa, så kommer du att köra dig till samma nivå igen. Så att, han visste ju också verkligen vad som var viktigt. Och det, av de två i sig, så är liksom just det att få någon att prata med och förändra sina värderingar. Och just som Martin var inne på det, så att jag istället för att köra så hårt, var liksom köra hårt men veta också när jag ska backa av lite, vilket är precis på gränsen. Ja, men det var ju intressant sen att du gav det inte, utan du ville tillbaka. Ja, jag någonstans så att lägga av med sin elitidrottskarriär kommer ju alltid att vara svårt. Men att få någonstans välja det själv är ändå något lättare, skulle jag tro. Så att, och någonstans när jag var som allra sämst så hade jag en dröm. Det var att ändå någonstans få stå på startlinjen igen. Jag var inte färdig. Vi ska titta 3 år senare var det, va? Ja, precis. Så tog du ett SM
guld här vi ska se. Ja, nu börjar väl bli någon form av lugn infinna sig, men det är liksom 3 år sedan liksom allting bara föll i bitar, så att det känns som att cirkeln till viss del är sluten nu, och så att det är väldigt mycket känslor som kommer upp naturligtvis. Mm, hur kändes det där? Du var lite rörd. Du blir det fortfarande. Ja, det är ett av... Det var inte kanske min största idrottsliga merit rent medaljmässigt. Men att träna och tävla med en fullt frisk kropp, det är ganska enkelt. Men att jobba mig tillbaka från att jag inte ens kunde gå till affären och handla till att ändå prestera på den nivån igen var... Och det var också till viss del det loppet som gjorde att det var lite som mitt OS-guld. Jag kände att jag kommer aldrig att få uppleva någonting mer känslomässigt inom idrotten. Och efter det där var det då jag valde att lägga ner min karriär för att just jobba med föreläsningar. Och hjälpa andra. Ja. Men hur får man dem då, ni som är ute och lyssna? Många av dem som är så fokuserade. Mm. Nej, men det är ju att prata om sina egna erfarenheter, men framförallt att man vågar prata om de här delarna, hur man mår. För att som idrottare så förväntar alla att man ska vara stor och stark, och tror också att oavsett om man är vältränad fysiskt så kan man må ganska dåligt, precis som Claes och jag berättade här, mentalt. Mm. Så att en del i det är ju att våga prata. Sen är jag själv verksam i ett företag då, där vi stöttar idrottare ut i arbetslivet, då, både under och efter karriären, så att man har en sysselsättning också då. Och framförallt att få prata med någon som har upplevt de här känslorna själv. Det är ju en jätteviktig del. Så det är det som ni är en stor del av ert arbete nu, att försöka informera andra. Och så kan man läsa i den här boken också på andra sidan väggen, som ju handlar om mycket av det ni har talat om här. Hörrni, tack för att ni kom. Hoppas att det är fler som lyssnar. Tack så mycket. Tack.